alltså, vi är ju speciellt ingenting. Och Jasmine, min kompis Jasmine har precis börjat med YouTube. Hallå? Det är... Jag alltså, är också kompis med dig. Ja, men så, ja, hon är min kompis. Men som att hon skulle gärna behöva så här, prenumeranter, många visningar och kanske några likes. Och trevliga och snälla kommentarer och kanske vad hon kan göra för att sin YouTube-kanal ska bli bättre. Mm. Och du ska inte göra en video hur vi visar hur många tänder du har tappat. Det ska jag visst. Men, hörni, jag skulle verkligen uppskatta om ni gillar alla mina... saker jag gjort och sånt. Och så alltså inte skriva dumma kommentarer, snälla ni. För jag skulle verkligen uppskatta det. Hej då!